Ungefär. Jag ser så för jävlig ut. Titta. Det ser ut som att någon har slått mig i handflatan. Det ser ut med som en tramporgel. Det ser ut som att man har burit en tramporgel. Ja, det ser fan ut som att man har burit en tramporgel. Ja, visst. Fyra! Nu vet du, det här känns bra. Ja, visst ser ut. Ja! Typ så! 2, 3, 4! Vad trevligt det här kändes då, ändå att ta. Ja, men det här känns fel. Ner, nu! Yes!